Bingsjö lilla långdans. Lite grann i samma stil som Sollerön där, med lite lugn och vacker och så. Den här blir jättefin med lite stämma och så där när vi väl får mötas på riktigt igen. Konstigheter egentligen med den här biten. Mjukt och fint bara. Sen tar jag en bit till som är lite så halvny för mig. När som flickorna det gifta sig. Den knycker jag faktiskt från ett papper här som från en bok som Mia Marin har gett ut med ensemblebitar. Tycker den är väldigt trevlig. Slängpolska är det. Den går så här. På några stråk precis i början på den där går det ju så här och så vidare, alltså tar det igen. Alltså låg etta på A. Som du kanske behöver tänka på lite extra. Andra reprisen, egentligen inga konstigheter. Här kommer du behöva tänka.
ett på D, höga trea, sträck på den. Är den dryg att nå trean på G där, så feel free att ta fyran istället. Det går det också. Jag tutar lillfinger istället. Det kan vara lite enklare att nå. Det är inte så folk brukar göra, men Hjort-Anders gjorde faktiskt så. Kanske den mest kända spelmannen i Sverige som jag känner till i alla fall. Han använde faktiskt fjärdefingret vid behov istället för hög trea. Så att kan han så kan vi. Hoppas de där bitarna kan vara någonting att kasta sig över. Hej!